varmt välkomna till succéprogrammet Schumann Show. Välkomna panelen Marcus och Hanna, kul att ha er här. Kul att vara här. Det är inte så övertygande. Det är jätteroligt. Det är det. Alltså det där är norrländskt superkul. Alltså, det är det. Ja, norrländskt sätt att säga att det är underbart. Ja, absolut. Hur mår du i din graviditet? Jo, jag kämpar på tycker jag. Jag är ja, som sagt väldigt... jag var på BB en liten sväng i tisdags. Men jag tror inte att den kommer komma den här veckan. Nu känns det som. Trodde du att du skulle föda det? Då trodde jag kanske att jag skulle föda. Spännande. Ja. Det är kul tycker jag. Ni kanske hör också att de viskar våra gäster med varandra på ett väldigt ofint sätt. Jag ska presentera dem nu. Två stycken, vi kan väl ta in dem i bild, kan vi inte det? Varför håller på att vara hemliga? Får vi in dem här någonstans? Kanske med den kameran? Nej, nu är det någon kamera. Ja. Där står de. Vi har ju nämligen en sån här fake-entré där vi låtsas som att de kommer in från sminket in, men så är det ju inte. De står där och väntar. Okej, två gäster tillbaka med kameran. Jag tänkte jag skulle presentera dem på samma sätt som alltid. För det är fortfarande kul, va? Det håller fortfarande. Det håller nog säkert till nyår. Det är spännande också vad du ska säga. Ja, exakt. Jag har skrivit ett manus här. Okej, det är vår första gäst. Nu undrar ni vem det är. Då tar vi på lite black. Behöver vi höra på ursprungslåten? Kanske för att ändå få komma in i känslor. Så här går ju då reklamjingen i radio. Alltså massor med gånger om dagen. Du är stark, du är självständig och du vill expandera. Du vill tjäna pengar, kunna ta långledigt på sommaren. Du drömmer om ett landställe och om att sluta jobba när du är 55 år gammal. Och vet du vad? Det har du förtjänat. Det är då grundidén. Samma då ivriga röst. Det här är Skandiabanken, inte sant? Ja, det tror jag. Ja. Okej, på med låten så kör vi. Vår första gäst. Kom igen, Alex. Du jobbar med TV, du är programledare, du är omtyckt, du är folklig, men du är vass också. Du har humor, du gick till SVT, du blev lite bortglömd, du harvade i något frågeprogram, du var deppig, men du reste dig, du gick från askan in i elden, du fick nytt jobb, du ska leda Sveriges största program, du ska leda Melodifestivalen, och vet du vad? Det har du förtjänat, Rickard Olsson. Välkommen in i studion. Var du nöjd? Otroligt. Nej. Det var fantastiskt. Det var den bästa påannons jag har fått i hela mitt liv. Du var lite nere i skiten, du kom tillbaka och nu är du större än någonsin. Skit. Ja, du är lite gammal där. Frågesporten. Ja. Det är för att du inte gillar frågesport. De som gillar frågesport tycker att den är väldigt bra. Det är alltid kul när du pratar sådär, när du bara tänker högt och så. Ja, och säger, det finns många roliga klipp på YouTube med när du insinuerar. Din flickvän är ju mongol. Så hon borde kunna rida en hel del och så blir det väldigt konstig stämning. Ja, dålig stämning med Rickard Olsson. Ja, nej, men det är lite så. Charlotte Perrelli hade ju den här Mina bröst växt i direktsändning. Ja. Och jag har väl den här rädslan att min Tourette ska växa i direktsändning så att det kommer fel grejer. Ja, jag förstår. Men det är alltid nej, det kommer spännande. Gå bra. Det är piggande. Det kommer gå bra. Jag måste bara säga då, det är ändå 3 miljoner tittare i veckan om man har en glädjekalkyl på vem vet mest. Så det är rätt många tittare. Vad innebär glädjekalkyl där då? Det är att... Ja, men man räknar alla som tittar överhuvudtaget. Det kan ju vara samma som tittar varje dag. Ja, men här, jag kan inte det där. Det är som när Idol säger att de har haft 22 miljoner tittare under hösten. Och man är så här, varifrån? Ja. Det var inte meningen att dissande mot det programmet. Det är ju en succé, alltså såklart. Men jag vill ändå säga, nu är det ändå i blickfånget. Jag håller med dig lite grann också. Ja, du gör bra. Ja, så att jag förstår. Vi kör nästa gäst nu, tycker jag. Ja, förlåt. Om det är okej för dig. Tack och förlåt. Ja, nu undrar ni vem det är. Och du också kanske? Ja, jag. Okej. Vi kör på låten igen. Du sysslar med humor. Du är komiker. Du är en av Sveriges roligaste män. Du är författare. Du ser bra ut. Du är välklädd. Du har alltid kostym med Kina-krage. Du är gift med en supermaktshavare. Du giggar på Norra Brunn. Men du drar in miljoner på företagsgig. Du är större än Johan Glans. Du har stora grejer på gång. Du ska göra enmansshow. Du har sålt ut varenda föreställning. Och vet du vad? Det har du förtjänat, Johan Glans. David Batra, förlåt. Välkommen. Hej, hej. Hur ser du, David? Är ni bekanta som förut? Det var en kram i logen. Vi kan alltid förhålla mig till det. Varför det? När har ni setts innan och varför? Ja, när är man bekant och när är man kompis? Visst är det, jag skulle säga så här, känner igen dess kompis lite grann. Det sätts lite här och lite där. Såna här sammanhang typ ju. Ja. Vi ringer inte varandra så här på... jag tror inte vi... Jag har inte dig i telefon... Aldrig någon som ringer. Nej, det har vi inte. Jag har aldrig sagt så här, måste ta en öl någon gång. Nej, vi har inte ens kommit dit faktiskt. Men hur känns den tanken just nu?
Skulle du ju säga inte något emot? Nej, jag skulle kunna tänka mig att göra det när vi går härifrån, är det mycket möjligt att vi säger, liksom, byter telefonnummer och säger, vi måste ta, du bor vid Davids tull, va? Ja, just det, jag har sett din fru ta bussen där. Vet du hur Davids fru ser ut? Men hon är en makthavare. Gud, jag är helt bakom flötet. Nu får du berätta vem Davids fru är. Kinberg Batra. Visst är det Kinberg? Ja, Kinberg. Det var hon som sa att alla lantisar var dum i huvudet. Var det inte så ungefär? Det, hon är mest känd för det, får man säga. Hört mycket annat också, får man säga. Det är David. Det är inte bara... Nej, inte bara. Inte bara, men man kan väl säga att hon blev känd för hela svenska folket i och med det. Det var det, den sägningen. Det kan man säga. Hon hade också rätt, kan man säga, då, någonstans. Det skulle nog många kunna säga. Jag kommer ju från Gävleborg som är Sveriges sämst eftergymnasiala utbildningsnivån i hela landet. Åh gud. Så att jag förstår vad hon menar. Ja. David, är du stolt över din fru? Ja, det är klart det är det. Ja. Nu blev det. Ja, så går vi vidare. Ja. Men det var verkligen något jag hade missat. Det är därför jag sitter så tyst, för jag verkligen jag blir, liksom går igenom. Hon åker bussen och sitter i hon har, ja, hon är ju, är inte hon minister också? Nej, hon har inte kommit dit. Störst du av att prata om henne? Är det jobbigt för dig, David? Eller? Inte jobbigt kanske. Det är inte så kul. Nej, men du får prata om dig själv. Ja, exakt. Jo, men det är det också delvis, för vi skulle ha att ha dig här, för att vi vet att du har haft mycket att göra och att du egentligen inte borde kunna ha tid att vara här. Nej, men du är ändå här. Och vi vill såklart höra mycket om den här enmansshowen som jag ändå påade dig om, som du ska börja att göra i januari. Just det. Som då verkar vara utsåld överallt, så det verkar inte vara någon idé att vi ens är här och pratar om det, för att det går inte att köpa biljetter. Vad är det med marknadsfrågor? Nej, det är inte riktigt överallt. Det finns nog lite biljetter på Ticknet och Skarman, om man letar ordentligt. Men förklara för mig nu. Det är alltså, du skrev den här boken med samma namn, va? Lappbok nummer 2. Där har vi precis, ja. Det här var ju tråkigt. Och enmansshowen heter samma sak. Ja, precis. Det var en man som hade jättebråttom, skulle till jobbet och var stressad så här på morgonen och springer ner och allt är lite försenat. Och så kommer han ner så är bilen liksom repig och bucklig också. Men så sitter en liten lapp vid skadan och tänker, vad skönt. Och så tar han loss den och så på den står det, det här var ju tråkigt. Och ingen telefon. Inget mer, nej. Det är humor. Ja, men, det är... men hur går det till? Jag förstår lappboksidén. Mm. Den har varit en framgång. 200 000 ex. Mm. Du måste vara mångmiljonär. Ja, det är klart. Ja, grattis till det. Men hur går det till att överföra alla pengar utom jag? Ja, alla verkar vara väldigt rika här. Och vad du tjänar på Melodifestivalen, jag vill inte ens veta. Men hur får man över lappkonceptet i bok till en show? Ja, jag sitter och funderar på hur i helvete gör man det. Nej, men det är väl att lappar väcker ju frågor också, som till exempel när han skrev den här, det var ju tråkigt. Hur resonerar den här personen? Och så att lapparna är ju lite bas liksom, och sen så kan man ju då analysera hur har de tänkt och, och liknande. Så det är väl tanken. Är och sen så säger ju lapparna, tror jag, någonting om svenska folket. För man kanske är ärligare på en lapp när man är anonym till exempel och säger sin rätta åsikt. Så det är väl också min tanke att liksom analysera lite vad säger lapparna om oss och vilka är vi. Men du, efter första boken fick du liksom en uppsjö av lappar in. Ja, det fick jag ju då. Så jag hade faktiskt bara tänkt göra en, tänkte jag. Men sen så kom det in många jätteroliga, så tänkte jag får göra en till. Men vad, säg en favorit, du får säkert den frågan hela tiden. Att rabbla favoritlappar i tv-soffer, det har du gjort. Det, gjort, det här är ju ändå såklart då, det här var ju tråkigt, det är ju en och en annan. Är ju, ja, men just de som väcker frågor, det var någon som satt på en anslagstavla i Göteborg. Bortskänkes 50 kilo pyttipanna. Och så sådana här flikar, Fredrik, man kunde riva loss och ringa honom och säga hej, jag skulle vilja ha lite pyttipanna. Det finns en historia, måste vi ha en historia precis, bakom. Precis, precis. Och den är ju rolig som du tolkar kanske då. Och spekulera lite. Det precis, måste vara en enormt bra stort material. Ja, men faktiskt alltså. Det är det. Grattis till jobbet som Melodifestivalens programledare. Ja, tack så hemskt mycket. Jag blev glad som en spelman. Ja, det förstår jag. Mm. Oj. Vilken utmaning. Ja. Men jag måste faktiskt säga att jag tycker att det är det bästa valet sen Melodifestivalen startade, typ. No. Ja, men verkligen, ja, men jag tycker att du är fantastisk. Vad tycker du om David Batra som komiker? Han är bra, va? Alltså, han är min favorit. De där lapparna, de är så roliga. Alla de där böckerna, läser för mina barn. Men blev du förvånad? Du var ju ändå i frysboxen där på SVT. Ja, inte frysboxen, men jag blev lite förvånad. För kvällstidningarna brukar ringa mig, eller har gjort de två senaste åren, när det spekuleras sådär. Ringer de och säger, grattis! Ja, lite grann så. De ringer så här, du, vi har hört att du ska bli programledare för nya jobbet. Vad säger du om det? Och liksom så här ful... Ja, men jag har också fått något sånt samtal. Så här, riktigt fisk. Ja, precis. Och så säger man, nej, tyvärr. Men jag skulle gärna göra det. Så här. Men i år var jag rädd när de skulle ringa. Att,
Sådär. Så att jag har ju velat göra det och jag blev otroligt glad. Vad var frågan? Frågan var bara, du var ju i frysboxen och var du förvånad? Jag blev förvånad faktiskt för att jag tänkte så här. Nu valde de ju Dolph Lundgren förra året och det har varit Petra Mede och det har varit liksom Måns Zelmerlöw. Då tänkte jag liksom... Att det har inte varit traditionell programledare. Nej, det ska vara lite dunder och brak och liksom kalaspuffar och grejer. Mm. Och då tänkte jag damma av en frågesportsprogramledare från TV2 kändes inte så där motiverat. Mm. Fast jag måste ju ändå säga när du gjorde Kristallen förra året. Så var det helt fantastiskt. Första gången man gjorde så här stor gala med en programledare, lite så amerikanskt. Just. Och då gjorde du det helt tvärbäst och alla kritiker bara så här, ja, gjorde vågen. Men du är alltid... Ja, det gjorde jag säkert. Du är alltid... Vad är det där för någonting? Just den sidan med Melodifestivalen måste ju ändå vara jävligt obehaglig när man tackar ja till just det här. Det är så satans... Ja, det är ju ett jävla elddop. Exakt. Alltså, det är, för fan, ja, men det är ju skönt att man har seglat ett tag. Ja, det är klart. Men det har ju inte Marie Serneholt, din Nej, men hon har ju ändå arenavana. Liksom. Hon har ju rest runt världen. Så här, men just det här elddopet och stålbadet har hon ju inte varit med om. Vi måste prata om det dagens ämne. Men jag måste också bara fråga, du hade ju genrep på din show. Ja, genrep i lite test. Och då drar man utanför Stockholm, för man vill inte göra bort sig i storstan. Nej, nej, så är det ju. Så var hamnar du? Enköping. Är det så? Och hur många människor var det? Typ 200 personer. Ja. Och hur gick det? Bra. Det var liksom men det var samtidigt bra. Det gick bra, men jag hade ju en massa tankar att jag måste ändra på massor med saker och så. Ja, men vad är bra i humor? Är det så här, de skrattade hela tiden? Alltså, eller är det liksom, jo, men det vad har man för... De skrattade bra sådär, men det är mycket samma tankar liksom, om kanske lite dramaturgi, om man vill flytta saker hit och dit. Och, så. Och var, bara helt kort då, för information. Biljetter hittar man på ticknet.se, antar jag. Och var någonstans, du åker landet runt, vet jag. Premiär 20 januari på Rival i Stockholm och sen dagen efter och lite fler gånger på Rival. Och sen är det Göteborg, Lånsbergsteatern och runt om i landet. Ja, så att man kan gå in och kolla ungefär någon ort som ligger nära. Precis. Jag kan rekommendera det. Jag såg ju honom i Kvarterets gatan, det var väldigt bra. Ja, just det, på Rival också. På Rival också. Okej, vi måste prata om... vi måste fortsätta prata om dig faktiskt. För jag såg dig i en film i söndags. Beck. Ja, jag fick något SML, Twitter eller sådär att jag var med i den. Men jag hade ingen aning om att du var skådis. Nej, inte jag heller. Aspirationer på det. Vi jag måste kolla nu på det här klippet. Och så det finns det, jag har inte sett det själv. Nej, vi måste avgå. Jag har aldrig sett det. Vad är det bak han gör här? Vem spelar han? Spelar han sig själv? Du vet inte att du är med själv alltså. Jo, jag har ju varit med, men jag har aldrig sett det färdiga. Det här är alltså de 15 sekunderna som David Batra har gjort sin skådespelare, ja, i skådespelarvärlden. Och intill henne så sitter Sofia Mannberg som ju är välbekant chefredaktör för tidningen Clio. Och bredvid henne så har vi Moderaternas näringslivsexpert Andrea Lundmark. Tack för att du hann hit. Tack. Och längst bort så har vi Ulla Markvard som är vd i Föreningssparbanken. Och kvällens tema är alltså jämställdheten inom arbetslivet. Och där är det slut. Där är det inget mer. Ja, okay. Ja. Är du moderator? Eller vad spelar du för något? Det undrar, spelar du dig själv här? Jag tror det var en feministisk... De var sura på Gunvar Larsson, de här tjejerna på polisstationen. Aha. Och så skulle de gå på ett seminarium eller någonting sånt. Alltså, jag har ju faktiskt inte sett det som sagt. Men jag fick man väntar sig att det är en sketch. Att du ska dra själv. Att det ska hända. Ja. Ja. Kvarterets gatan sketch. Ja. Grejen var att han som var regiassistent för sista säsongen av Kvarterets gatan, han hoppade direkt till den här Beck-filmen. Uh-huh. Och så ringde han mig. Jag håller på med Beck-filmen. Vi behöver en moderator. En moderator eller föreläsare tror jag var i jämställdhets... kan du hoppa in och komma och filma i Beck? Ja, det är ju skitkul, tänkte jag, i Beck. Och man fick träffa Persbrandt med trenchcoat och ja, Mikael. Och så det var ju spännande. Och alla hade pistoler. Och så, men jag visste knappt vad det var, om jag ska vara ärlig. Alltså. Men fick du betalt för det? Ja, jag fick... Du fick en stans för det? Ja, 1000 lappar eller 2. Och så var det ju han... Det var också kul. Vad han heter han nu? Kjell Sundvall. Han var regissör. Mycket snabb och börja, tack. Hej då, tack synne där. Liksom, man tror att det är långfilm och det ska bli olika vinklar. Det löser vi i klippet. Kanske därför det blir som det blir ibland. Har du aspirationer på att fortsätta med en skådespelarkarriären? Ja, jag skulle inte tacka nej till en... Det är ju kul. Ja. Absolut. Jag är faktiskt med lite i den här, vad heter den, Åsa-Niss och gjort lite små och sådär. Ja, men det är mer humor, det kan man förstå. Ja, det som är kul med den här filmen, det finns en klassisk scen som jag, eller jag vet inte om det är klassisk, men jag uppfann ett stort misstag i en scen. Vi ska se om ni kan upptäcka detta. Det är alltså samma film. Mm-hmm. Marie Göranssons karaktär, polischefen, har blivit skjuten och dödad.
poliskollegorna sörjer. Och så här ser det ut på bårhuset. Kolla nu noga. Vad är det som inte stämmer? Närskott, 2 stycken, men det vet ni ju. Ganska liten kulstorlek, finkalibrigt vapen, avfyrat rakt framifrån. Ingen som såg? Nej, jag rörde hon på foten liket, eller? Är jag tyckte sant? Också henne som var, det kanske med den här påsen med nacken upp. Rörde liket. Ska vi kolla här i slow motion? Vad händer egentligen med foten, Marie Göranssons fot? Lite närmare. Kanske därför han ser så chockad ut. Men det vet ju. Ganska liten kulstorlek. Vem upptäckte det? Har du suttit hemma? Alltså? Ja, men jag skrev om Beck i min blogg. Och då så var det någon som kommenterade. Har du sett att hennes fot rör sig? Det är rätt imponerande ändå, för det var ju väldigt snabbt att hitta det. Ja, men det är ändå ganska... Du säger att du har avslöjat det, sen så kommer det fram att det är någon, någon annan. Han har varit med i Vem vet mest? Han läkaren där. Jaha, hur gick det på honom? Ja, det gick åt helvete. Det är inget bra. Så. Han har en andra kläder då? Eller? Ja, precis. Vem har varit den dummaste jäken i det här programmet? Ja, det vet man ju inte, för de åker ut det först. De åker ut så fort. Men det dummaste... Men vi har en geografimagister som... Han fick alternativet, är det Chile eller Argentina som bla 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 bla. Så, och så svarar han Japan. Och då är det tufft att komma tillbaka till sin högstadieklass. Trovärdighet kvar, liksom. Man är i sågan. Låt oss då tala om reklamfilmsvärlden. Det låter trist, men det är inte det. Nu är det är lite av ditt specialämne. Ja, men jag tycker det är otroligt spännande med reklamfilmer. 118-100, ni vet den här firman. Man kan ringa upp eller smsa oss och fråga om vad som helst. De har nu en reklamfilm som blivit... 118-800, ja. Ja, 100 heter det också. Det är 2 olika företag. Lite förvirring där. Ja, förlåt. En reklamfilm som de skulle ha sänt ut nu innan jul, som de har stoppat för de tycker att den är too much. Och då undrar vi då, jag undrar om ni håller med. Så här ser det ut. Mamma, hur länge brukar andra barn amma egentligen? Fråga hur mycket du vill till en fast månadskostnad. Ja, så Marcus, det var kul. Jag tyckte det var roligt. Jag har inga problem med den heller. Nej, det går rätt in i min vedbod alltså. Ja, faktiskt. Men jag förstår att de blir rädda för den här moraliska minoriteten som jag tycker också kan skrika väldigt mycket och ha väldigt stor makt i tv-världen. Så att, jag förstår att de blir rädda. Men vad är det egentligen alltså, de blir rädda för? Alltså, men det är ju äckligt, va? Det är väl det som är grejen, är inte det? Jo, jag visste att det är klart. Det är ju lätt roligt. Jo, nej men ja, men roligt. Gammal pojkdröm. Vilken sjuk kommentar det var. En gammal pojkdröm. Utveckla. Nej. Jag säger att det är äckligt men roligt. Men det lär ju vara nyttigt alltså också ju. Det är oerhört mycket nyttiga ämnen i mjölken nu. Mm. Fast det är inte det efter ett tag. Alltså, men efter sådär 60 år, jag vet inte. Vad fan? Det är crème fraîche som kommer ut där. Det är ganska kaxigt. Nu ska vi göra ett till test på er. Och ni tycker att den här som också blev då förbjuden, för inte då självmant av producenterna, utan den blev förbjuden av The Networks i USA. Men så där är det ju måndag, tisdag, onsdag i mataffären med 3-åriga som sitter. Ja, men det där är USA va? USA, ja. Det är väldigt bra payoff. Det är lobbyn för anti-abort och sånt. Man tror att han ska ta en chips på sig och bara gå med på det, men... Och att det är chipsen som står i fokus. Det där tycker jag också är skitkul. Men det är roligt. Ja, jag tycker också. Blir ingen illa berörd här? Nej. Men alltså så pappan som tänker om sitt barn, jag skulle lära mig ett kondom. Det är väl fruktansvärt. Ja, men det tänker väl alla pappor förr eller senare. Inte jag. Men det borde ju vara frågan om den hade blivit... Men då ditt barn har inte kommit i trotsåldern. Nej, det har fått problem i Sverige. Jag vet inte. Nej, jag vet inte fan. Det där lite är ju kanske ibland ändå. Fast vadå, det är inte så att man någonsin på riktigt tänker att man inte vill ha sitt barn. Det vet ju alla föräldrar. Ja. Så därför, men man kan väl få skoja om det, eller? Ja.
Ja, men jag har ju väldigt svårt för den här när folk ska... i Sverige har det varit någon reklamfilm där någon går på en järnvägsräls också. Ja. Och det försvinner ju direkt för att då uppmanar man folk till att springa på järnvägsräls och då kan tåget komma och köra över dem. Alltså det finns en otrolig rädsla för... Ja, men det är som en otrolig rädsla för att folk är dummare än vad de ja, är. Ja, precis. Och det, folk kan inte tänka själv. Nej, och vilket gör att det blir väldigt tråkigt generellt sett. Men däremot, alltså, det hade kunnat vara massa olika avsändare av den här, men jag tycker att det var ett väldigt roligt reklamämne. För att det är väldigt stor igenkänning. Mm. Jag såg igår när jag gick från skolan en, då var det en flicka... Den första eller andra filmen nu? Den andra. Igår då var det en flicka som kom och var så här, jag vill inte vara, hon kanske var 8 år. Jag vill inte, hon skrek till sin pappa att hon inte ville vara med honom, så gick hon åt andra hållet det snabbaste hon kunde. Och pappan kom efter och var så här, alltså det var liksom, och då känner man så här, det där är man ju ibland. Mm. Och då tänker jag att det är skönt att få skoja lite om det. Ja. Herregud. Alltså någon kondomreklam som var föräldrar med söta bebisar sådär, och så såg man till klipp till när de blev vuxna, så var det Hitler som man hade gullat med, och sen var det Mussolini och sådär. Och sen vi hade kunnat slippa dem, använda de här kondomerna. Nej. Ja. Det var rätt kul. Ja. Man ska inte chansa. Nej, man vet aldrig vad man får. Är ni lika förtjusta i reklamfilmer som jag? Är ni... Ja, jag är väldigt förtjust också. Vad var det för favoriter? På raka arm, jag kan inte komma på något sånt på raka. Men jag tycker det är kul att studera dem så här. Och ja, liksom. Det är kul att teoretisera kring dem. Precis, precis. Ja. Har ni några... Ja, första driven, första med Fåret Frank för TD2, den här svarta. Ja, Fåret. Alltså först, innan de tjatade sönder den, när den kom tyckte jag var jävligt rolig. Ja. Den här reklamfilmen som handlar om, vet du det, Old Spice. Har ni sett den? Nej, svarta. Är det inte Old Spice, Kalle? Jo, han på hästen. Han på hästen. Den är underbar. Den är väldigt kul. Nu har vi inte den här, men den är rolig. Hur är den då? Googla på YouTube Old Spice. Det är en, hur ska man förklara det? Men det, är så här, det börjar med en kille som är... Han sitter på tablå-tv helt enkelt. De här gamla reklamfilmerna och sånt där liksom. Alltså det finns vissa grejer som man kan komma ihåg hur länge som helst. Jo, men de här First Love och... Ja, de har Oregon Carbonate. Den är den kanske den bästa någonsin. Fantastiskt bra. Ja. Jag gillar, jag har ju bara 4:an som kommersiell kanal hemma. Jag är ju så här underutvecklad. Jag har inte så mycket. Men jag gillar den där Verum-reklamen, är det va? När han är i Afrika någonstans så bara tar han rätt på menyn. För att han har druckit Verum och är bra i magen. Det är, ganska, det är inte så roligt så där. Nej, men det får du... Förlåt mig! Jag gillar de här pampen som ett blöjor. Okej, vi går vidare. Vi ska prata om självmordsbombaren. Kan man skoja om honom förresten, David, som är komiker? Självmordsbombaren? Eller måste det gå en viss tid nu? Eller hur? Ofta säger man det. Måste gå. Nej, det kan man. Vi hade ju faktiskt, vi spelade in parlamentet igår kväll. Ja. Det var ju veckans ämne såklart. Måste. Säg, men det var ett skämt som försiggick där som var talande för... Vad var det? Det var ju många skämt. Det är ju svårt, man vill ju samtidigt, han dog ju själv, hemskt såklart, men det var ju inte massa oskyldiga. Nej, som dog. Då hade det varit omöjligt att skoja om det, tror jag. Jag fick ett skämt, det var faktiskt när jag gjorde den här föreställningen i Enköping, så var det någon skrivit en rolig lapp till mig själv då, liksom, om just man kan skoja om det, för någon hade kramat sin kompis och sagt, har du en rörbomb i fickan eller är du bara glad att se mig? Ja. Lite roligt sådär. Använder du den i parlamentet? Det gjorde jag faktiskt. Jag såg den rakt in. Kommer man att få se på den? Nej, det var mycket som funkade i programmet, så det är mycket som klippts bort också. Ja. Men vet jag inte. Men när det sånt här händer, sitter man som komiker och börjar anteckna på servetten direkt? Vars man, när man läser första gången, bara, åh, nu ska jag. Ja, så är det. Vem var du fightades mot i parlamentet nu? Johan Glans och Ankan Johansson, alltså han, Anders Måns. Han måste alltid lägga till det, eller hur? Ja, exakt. Ankan Johansson låter som en hockeycoach. Ja, det gör det. Och sen då, sista? Och så var det jag och Marika Karlsson som var i samma lag. Ja. Jag vill ta upp det här därför att jag tyckte det var så kul att Ronny Svensson, du vet, filmkritiken, var ju ett ögonvittne till det hela. Har ni hört om detta? Nej. Han blev inkallad som ett ögonvittne till Nyhetsmorgon. Och ni vet hur han är ju en skön lirare som vill snacka film. Så han, inte ens när han skulle då referera till vad som hände, så kunde han liksom dra sig från att dra en annan filmreferens och vara lite skön. Vi ska se hur det ser ut när Ronny Svensson berättar vad som hände egentligen den här märkliga kvällen. Och jag då bara ut
som man landar på restaurangen och ser den här bilen och ingen, vi ser hur det brinner här på rutan, men detta är när de är där och släcker. Jag såg den när den precis har smält, alltså det var så obehagligt. Det finns ingen actionfilm i världen som jag har sett eller någonting annat som kan jämföras med detta. Så detta var väldigt obehagligt. Och att folk går nära också och verkligen tycker att det är spännande. Alltså jag stod cirka 80 meter därifrån och kände de här lågorna som man ibland kan känna på en rockkonsert när Kiss kör sådana här, du vet, Flames. Alltså på 80 meters avstånd. Det var så otroligt. Han sa inte in Flames. Det är Flames. Han har jobbat länge med sitt jobb. Tidigare sa han också att när folk sprang därifrån så var det som om de var förföljda av Godzilla. Berätta. Men det är ju roligt. Ja. Vad har ni för syn på den här bombmannen? Är ni skrajande när ni går på stan? Inte ett dugg. Inte? Nej. Nej. Någonting gör. Det är fascinerande vad det rör sig upp i media och sånt. Det tycker jag är roligt att läsa om. Var det skönt att veta att han hade en kompis faktiskt som samma dag skulle ut och köpa någon julklapp till sin son. Precis när han fått den här nyheten. Och skulle gå till en sån här stor leksak. Så han berättade att han drog sig lite för, liksom, tänkte verkligen igenom att vilja gå till massor med folk nu och trängas och... Just när det hände förstår jag den reaktionen. Ja, det var precis. Ja, men sen vet du fan. Sen blir det. Men det är inte att man gör nästan som ett val sådär att börjar man odla den där känslan, då blir det ju fruktansvärt. Då kan man ju inte röra sig utomhus överhuvudtaget. Då har ju de vunnit då om man börjar. Ja, så är det så enkelt. Så att man någonstans så bara, nej men här kommer det inte att hända. Jag går dit liksom. Men det måste finnas oerhört mycket stoff för komiker i när man läser media nu. Eller ser reaktionerna på den här självmordsbomban. Varför det? Ja, men det är så absurt. Det tar några dagar så har man koppling till Al-Qaida och det är bilder på Osama bin Laden i Expressen och sånt där. Alltså det känns som att det är väldigt överdrivet allting. Mm. Men hur vet vi nu att han var en lallare? För det är det som man tycker är det bästa, skönaste. Inte, men... Att han bara är en tok liksom, som lekte självmordsbombare. Det man har gjort sådana ljudtester nu. Och då hör man att någon harklar sig i bakgrunden på de här ljudbanden och någon som snyter till lite så här. Så att det måste vara flera, det är inte en ensam kille. För då är det ju obehagligt. Och lite så här, så att, och alla säger väl också att det är svårt att få ihop alla de här grejerna till bomberna ensamt. Ja. Han hade väl 6 stycken bomber på sig va? Och en gick av. Det var därför vi tror att han är en lallare, är det inte så? Eller har jag fel nu? Jag är inte helt insatt i det. Vi vet ju så jävla lite än att slå fast på, men man tror ju, experter säger att han är en lallare just, men det kan ju bara blivit något skitmisstag, vi vet ju. Men någonstans, riktigt. Jag vill bara bestämma mig för att han är det. Man orkar ju inte gå omkring och vara rädd på det sättet. Nej, det blir vi så. Vi kan inte bestämma det. Tills det smäller nästa att han är så tok i en bäckfilm. Den här föreläsande bäckfilm. Det börjar bli som Ronny Svensson. Han låg och rörde på tårna fast han var död, det vet vi. Nej. Låt oss dröja en stund vid det faktum att vi nu i Sverige också har då kommers kring kyrkan. Har ni märkt det här? Ni vet The Priests i det irländska bandet som säljer skivor världen över i trons namn. Men nu finns de också här i Sverige och heter Prästerna. Har ni koll på detta? Nej. Ja, det här är alltså ingen sketch. Så här ser det ut i tv ibland. Tre svenska präster. Svenska nyskrivna texter och klassiska psalmer som blott en dag och härlig jorden. Prästerna. Och med den spiken också. Just den här rösten. Är det är som gör att man... Prästerna. Men visst är det som en killinggrängsketch? De har ju en komata-parodi. Ja. Absolut komata. Typ. Vad är det här? Teet som är som ett kors. Precis. Det är mycket. Ja. Det här blir man ju när jag måste titta när 118-100 kom tillbaka. Vem har skapat detta, tagit fram de tre prästerna och gjort konceptet? Är denna. En person, oklart vem. Det är han i mitten, det är helt klart. Det måste vara det va? Han som står som präst gör med en hand på den andra handen så här. Han alltid gör så. Triple touch fast i präst direkt. Liksom. Ja, men det är det. Alltså, det är... Men vad säger man? Alltså, jag blir själv alldeles häpen när jag kollar på det. Nej, den här. Ja. Förhoppningsvis så innebär det att allt fler går ur Svenska kyrkan, om det är så här fånigt tycker jag. Liksom. Nej, fast jag tror folk kommer tycka att de är stiliga. Ja, men det är härligt. Verkligen. Trygga, stiliga, särskilt varma. Särskilt självbordsbombar bakom knuten. Så ja, precis. Så här, nu ska vi hem och lyssna på prästerna. Alla de som blir upprörda över de andra reklamfilmerna som jag sett tidigare, ja, de kommer att älska. Exakt så. Det här är redigt. Ja, men då vet vi hur många den här moraliska minoriteten är när vi ser skivförsäljningen. Fast de skulle aldrig kunna lansera om det inte var jul. Så att de är helt rätt. Liksom. Mm. Det är nu man...
Så att de är rätt ute, menar du? Det tycker jag. Är det cyniskt av dem? Alltså, har ni en sån uppfattning? Hallå? Men, oh. Nej, jag tycker att... Allt är så kommersialiserat nu, så vad fan ska man göra? Liksom? Ja. Men vill man inte... Alltså, så här, någonstans så ser vi ju väldigt ofta filmer som handlar om präster och att kyrkorna är tomma och ska bli fulla. Alltså, det känns som att alla svenska filmer har alltid någon präst. Mm. Ja, så när man sitter och ser sitter man hela tiden och tänker, hur länge har de ammat? Det är nog ganska länge ändå. Ja, det måste det vara. Ja. En gör det fortfarande. Det hade skägget. Ja. Det var så kul för att... Det sticks, min son. Det sticks. Det är fullkomligt normalt. I Guds namn. Jag har ju sagt åt dig, rakare. Aj. Gud vill detta. Vi brukar alltid låta Markus Larsson recensera en låt. Han är ju musikkritiker, det vet ni. Och ni kommer ha mycket att göra med varandra, Rickard, du och Markus. Ja, I'm watching you. Jävlar. Och han, dig antagligen också, Rickard, tyvärr. Ja, jag vet. Så att ni kommer kanske inte vara så här. Man undan som kritiker på Melodifestivalen heller. Liksom. Man bor på samma hotell och skit. Ja. Ja, men du har makten. Du sitter bakom pennan. Jag kan inte sitta... Men jag tar det på hotell. Precis, makt. Det är det jag har. Och Markus då vill ofta recensera lite svåra låtar och lite så här kvalitetslåtar. Och idag har han valt en låt av prästerna. Precis. Han brukar spela Sean Banan och sånt. Markus, vad tycker du om det här egentligen? Ja, idag har den avsyn till oss, så vill jag recensera Coldplays jullåt. Det kommer han inte få göra, kan jag säga. Han ska ja, det är otroligt kredit till Coldplay. Han ska få recensera den nya singeln från, just det, Prästerna. Nej, är det så? Jaså. Varsågod, Markus Larsson recenserar. Sångerna ska ljuda. Klangen. Myndiga också, ser det uppsmyndig. Myndig. Luthersk. Åh herregud. Finns i varje mening. Här kommer min mamma. Är det nyskrivna gudlåtar eller salmer? Hälften. Hälften. Stäng av det där. Det är inte så för Markus. Han är ganska duktig på det här. Mm. Att han uppfattar väldigt fort vad som är bra och inte bra. Fy fan vad roligt på. Det är ungefär så här han jobbar när han recenserar. Klicka igenom nu. Jag har ett jävligt bra jobb. Korta arbetsdagar. Nej, men det som är roligt med sån här religiös svensk musik, det är ju att de ska uttrycka någon sån där glädje över hur man hittar mening med livet och Gud och sånt. Mm. Och det låter som för jävligt dödsmässa hela tiden. Det blir så otroligt allvarligt. Du är inte road. Nej, jag tror Jesus korsfäste sig för att hans efterföljare var så jävla tråkiga. Oj. Men Markus, du som vet allt om musik, hur gick det för Kristi brud när hon gjorde, för hon gjorde ju något liknande. Vet du vad, den fick jag också lyssna på. Ja, och hur var det då? Det var det värsta jag någonsin hört. Det är lite Hawaii-musik sådär. Nej, men det var mer så, New Age, frikyrklig. Men sålde hon några plattor? Nej, det hoppas jag verkligen inte. Den dog rätt fort, men den var hemsk. Och det här är vad jag plus ger ut till prästerna. Nej, jag gillar amerikansk gospel och det här, jag skulle aldrig gå till kyrkan för att lyssna på sånt här trams. Så ett plus. Ett plus. Vad är ni får också ge plus här? Ni får ett plus. Jag får ett plus. Det får ett plus i alla fall. Mm. Ja. Det är också en David, eller? Nej, jag... Du kan ju också ge minus om du vill. Jag gör minus. Så. Minus, Rickard. Nej, den får nog tänk på plus, minus, noll. Den får ingenting. Men, samtidigt, men... kan ju sjunga och så. Det är inte liksom... Nu ska vi inte hålla på och dela in sådana där grejer. Det kan man bara om de här... Det finns ju så här Marimekko-tanter. Om de kommer över tröskeln med den här reklamfilmen och bara får höra det, så tror jag att de kommer att älska det, för det kommer att tala rätt in till dem. Den här, men jag tror att det är en ganska smart jävel som har kommit på det här. Alltså, de har tittat på, men de har ju kopierat det brittiska, The Priest naturligtvis. Men det är klart att så fort det här kommer upp, det finns kommersiell potential i det. Ja, men alla de här människorna som går kring och säger så här, jag vill bara vara. Jag vill bara vara. Ja. Det vet de här som bara har ett dött tillstånd. Det är det jag har lagt över mitt liv. De kommer att älska det här. Du ger alltså noll i betyg. Plus minus noll är helt... Nej, men alltså, jag tror att det finns oerhört många kvinnor som tycker att det är någonting sexigt med präster. Alltså så här, törnfåglarna, arvet. Och så jag ger en solklar femma. Nej, men jag tror du är en av de kvinnorna? Jag är en av de kvinnorna. Vem som alltså, spelade den lilla törnfågeln prästen där är ju egentligen homosexuell. Jag vill bara säga. Ja. Vem av de här tre skulle du helst ligga med? Vem skulle du? Men det blir ju han. Jag tror att högra kan vara rätt brutal. Mm. Eller hur man ser det. Mm. Han tror jag är varmast och mest gentle. Nej, tror du verkligen? Mitten killen. Va? Är han mottagaren? Receiver eller? Fast de har ändå tagit tre. Det är lite Spice Girls. Det är tre olika stilar. Det är liksom någon dot för alla.
Om du måste bli tagen i prutten av någon av de här tre, David, vem skulle du bli tagen av? Jag tror också han i mitten är... jag försöker hålla mig för skratt, för det är roligt att vara seriös. Man pratar sånt där. Nej, jag tror han i mitten känns som han är lite försiktig. Ja, exakt så. Förberedd med kanske något vattenbaserat glidmedel. Ser inte han längst till vänster ut lite som... i prutten. Skulle du då välja den längst till höger? Ja, absolut. Du, vilken jävla nivå ni håller på med nu. Kan vi inte bara försöka nå upp en aning? Det goda samtal. Säger det goda samtal. Jag vill göra en imorgon. Jag vill göra en docusoppa med dem från och med imorgon. Ja, det är faktiskt bra. Och bara följa dem. Bra. Jag kommer ringa dem direkt efter. Prästerna ligger runt på turnén. Präster söker fru. Prästerna är intressant. Det värsta de gör på turnén är att kasta ut fjärrkontrollen från fönstret på hotellet. Ocean har tagit ut batterierna först, så det inte förorenar. De går upp i sex och sen så ber de. Okej, ska vi ta om dagens, veckans mediaanka, måste man säga. Aftonbladet söndag hade ett omslag där Eva Röse prydde. Och så var det en rubrik som man tycktes kunna koppla med Eva Röse, så att det blev så här. Jag säljer sex och njuter av det. Ja. Det här blev ju en rätt rolig snackis för alla utom då Eva Röse, som blev jättearg. Och, blev hon det? Ja, hon kallade Aftonbladet för pisstidning, vilket för sig, man kan förstå i det här fallet då. Hon uttalade sig ändå. Ja, det gjorde hon. Kan ni förstå den här vreden som hon känner? Men någonstans, är det inte alltid så här på alla tidningar? Klart att det är irriterande. Det är ofta så här, va? Men det här handlar alltså om att här står det Eva Röse om beskedet som förändrade livet. Det är det här handlar om. Och här nere står det i finstilt... Just det. Det är en 50-åring där var liksom. Nere, det är passfotot där nere. Ja, det är det här. Mm. Det är där, ja, precis. Och, Men är det någon som tror på att Eva Röse skulle sälja sex? Alltså någonstans är det så här... Men jag gick i affären och så såg jag det här. Jag tänkte så här, det är inte sant vad cool hon är som går ut och bara berättar. Nej, Alex. Du är en kvällstidningskille. Som går ut och berättar, där, som vi alla har vetat om. Ja, men, jag kände på att det varit något förutsättningande. Men inte... Jag vet inte vad jag ville. Jag ville bara att visa om det skulle drabba mig så skulle jag nog känna... Ja, det är jobbigt för mamma hemma i Gävle liksom. Men annars är det väl med liksom en kul fadäs. Du verkar ju vara väldigt mycket sådär. Att du skiter ganska mycket vad media skriver och sådär. Ja, men det är någonting som ligger utanför. Det är en egen teater liksom. Ja. Jag tycker för mig, jag kan hantera det. Det är jobbigt för tredje person tycker jag som blir drabbad ibland. Ja. Morsan hemma i Gävle liksom, så när folk inte säger någonting men tittar och När blev du som mest illa behandlad, David, av medierna? Jag kan inte sätta för nära. Det har aldrig hänt. Inte så illa, det kan jag direkt, nej. Hanna, du då? Jag hade ett fruktansvärt, precis när jag skulle göra min Ricky Lake Hanna show så hade jag talat ut i Linda Nybergs program om min PMS. Och så sa hon så här, men hur känns det? Jag bara, men vissa dagar känns det som man vill ta livet av sig, säger jag i det här eftermiddagsprogram. Dagen efter så är det löp och omslag, det står så här, jag ville ta mitt liv. Och det blev också så här, alltså... Det är klart att jag kom över det och så, men folk trodde ju att jag hade tagit livet av mig och var mycket ledsen människa. Och så att det är väl mitt värsta. Och sen har jag faktiskt varit med om, när jag var typ 16 kanske och var mullig modell på Veckorevyn, så stod jag i någon liten klänning och de använde den bilden, så stod det kurviga kvinnor får bättre orgasmer. Och jag blev så ledsen, jag var fortfarande oskuld då. Jag tyckte det var så hemskt. Det var verkligen fruktansvärt, men då blev jag uppkallad till någon chef. Så fick jag en liten slant för att hålla tyst och så gick vi vidare. Ja. Är det sant? Det var som när min brorsa, kallar för den historien, är det hemligt? Fan vad roligt. Om Otto slant för att hålla tyst. En ganska stor slant för att vara 16 år också. Min brorsa har också fått massor med pengar av en kvällstidning. För att han, samma sak där, fick stå att han ville ta sitt liv, men det var inte sant. Nej. Då fick han ett snabbt möte med chefredaktören. Kan jag berätta det här? 30 000 spänn typ på en... infall på kontot omedelbart. Mm. Men kan man, om man blir arg och ringer en kvällstidning, kan man alltså få pengar då? Det var det Kalle gjorde. Alltså, det här är för jävligt. Men du måste ha en anledning, du kan inte bara bli arg. Nej, jag är så jävla arg. Då skulle du vara ruinerad. Hej, jag heter Eva Röse. Mitt bankkontonummer. Ja, du måste ha ett giltigt skäl. Rubrikbedragen. Det är dags för oss att representera vårt favoritformat som heter Mating Mission. Så här gick det till bara för en liten stund sedan. Inslaget presenteras av New Axe Twist. The fragrance that changes. Vad ska man göra där till? I sängen, tänker jag kanske. Ja. Ja, men jag tänker också, nu kan man ju streama Spotify med.
du har använt den en gång. Bara köpt den och lekt lite med den som inte använt den. Men det var läst i tidningen. Vadå? Nej, men jag gör ingenting. Presenteras av New Axe Twist, the fragrance that changes. Du såg ändå ganska, vad man säger, road ut. Ja, men jag visste ju inte vad det var frågan om. Jag tänkte liksom, varför kom du till mig? Var det för att jag var försenad in här? Att de ville liksom få mig att slappna av? Är det någon som jag har jobbat med, någon sån här praktikant eller någonting som vill hälsa på ett konstigt sätt? Ja, en praktikant? Ja, men det kan ju vara någon sån här som man har jobbat ihop med. Ja. Och så räknar de med att man ska komma ihåg dem kanske från... Ja, någon, jag vet inte när det är. Och så kommer de så här, hej. Fast de säger inte hej, utan de bara masserar. Så ska jag säga, nej men hej! Men det gjorde du inte, för du njöt väldigt mycket. Vad skönt. Ja, men ibland det är som ju... att du har hänt det väldigt ofta. Nej, men ibland kommer det fram såna här new age-människor. Liksom, så här, ytterstypen är ju en sån här som alltid ska massera folk. Han ska alltid massera. Ja, det, du vet, och det finns ju så den typen av människor som alltid... Det är rätt bra egenskap egentligen. Ja, det är ju liksom, mysigt. Det finns någonting i grunden provocerande med folk som kommer fram och masserar. Jag är benägen att hålla med. Jag tycker också att det är lite sådär. Det finns grunden och provocerande med new age. Ja, överlag. Ja, men det är samma människor som ska vara massage. Ja. Men för mig är allt för mycket. Jag drar allt för mycket. Vi måste ta ner någon gång och massera varandra. Ja, varför inte? För mig har massagen ganska intimt det som känsla. Att någon kommer fram och ska vara, liksom, massera min rygg, då blir jag nästan äcklad. Alltså. Vidrigt. Ja, är det kul? När du går på massage så handlar det om något annat. Då vill man ju ha en liten, ett bättre slut, så att säga. Okej. Okay. Jag vet inte om du hade bett om det helt plötsligt. Ja, precis. Ingår det en kan liten... man få ett lyckligt slut där? Eller är det så här tragiskt hela tiden? Okej, dags för det. Program, det här. Det är du som drar det. Att man blir mjuk i axlarna. Vi ska då gå in på det som heter tvångsfrågan. Där vi då låter Marcus och Hanna ställa en jobbigare, lite mer generande fråga. Du, jag stirrar in i kameran som en galning. Jag kan inte gärna prata till er. Till er två då. Det är det som är tanken. Ja, har vi valt ut? Du har en fråga till. Jag har en till Rickard. Ja, och du har då en... Ingen till David. Vad fan? Nej, då ställer du en fråga till Rickard och så tänker du ut en fråga under tiden här till David. Så här går det till här. Ja. Varsågod. Ja, obekväm fråga skulle jag kalla den här. Men Rickard, hur känns det att alltid vara lite tvåa på bollen när du får programledarjobb? Men vänta, nu har jag elakt. Ja, det är elakt. Varför då två? Ja, men lite sådär att du får ta över program som är lite ner på... Nu har han börjat jobba. lite ner på dekis. Så. Man kan inte säga att Melodifestivalen är till exempel på dekis, men populariteten håller på att lite sjunka. Så. Och då ringer man in dig! Tagit, men där är ju Bingolotto ett lysande exempel på någonting annat. Okej. Okay. Ja, men för du förstår vad jag menar. Nej, jag förstår vad jag tänkte. Ja. Men ja, söndagsöppet också, eller också ja, kanske. Ja. Och bullen också. Nej, inte bullen. Bullen var ändå höll, tycker jag, måste jag säga. Men ja, nej, jag har faktiskt inte tänkt i de banorna, ska jag säga. Jag tyckte det var rätt trist ett tag att bara ta över program, faktiskt. Och Vem vet mest är väl det enda program jag har startat, mig veterligen, i tv, som jag har varit med från början. Och det går bra, va? Det är bra tittare och så? Ja, det är bra tittning. Ja. Och det gör också att man brinner lite extra mycket för liksom, produkten, sådär. Ja, är det så? Du tycker om det där ändå, trots allt? Ja, men jag vill att det ska bli väl hanterat och väl omhändertaget, omkramat. Mm. P4 Extra är också ett program som jag startar faktiskt också i P4. Mm. Det är ju intervjuer, långa intervjuer, underbara intervjuer med kända människor. Det var lite aktualitetsprogram, väl lite så här efter tre, men det var lite intervjuer i det också. Så. Okay. Men har du någon, för att vända så inte blir för dig, men har du någon gång tänkt på ditt varumärke att det ska vara mer långsiktigt? För det känns ju som att du ändå liksom bygger rätt långsamt. Är det någon sån där... Nej, jag har ingen tanke sådär. Det finns ju många som liksom hoppar ner i poolen och gör ett jävla splash. Liksom. Mm. Men det är inte så många som simmar kvar där och är kvar länge. P4 Extra, nu är det väl han Lotta Bromé som har det. Just det. Okej. Det var elakt. Men jag tycker inte att frågan är elakt. Den är helt motiverad faktiskt. Ja. Nej, men det är bara något jag tänkte. Så det kan ju vara smickrande. Du kan ju säga det som en fixare. Precis. Vi ringer in, den här jäveln, han räddar brandmannen liksom, kommer och... Nej, men jag har en ambition naturligtvis också. Jag skulle vilja göra ett program som binder ihop de här genrerna som jag har gjort liksom, i olika sammanhang.
Och hur menar du då? Att jobba både i radio och tv? Nej, men att ha liksom lite grann den goda kvällstidningen som har lite högt och lågt och vitt och brett. Lite som det här, fast i en annan form då kanske. Så när det här börjar dippa? Då vet jag att jag ska ringa. Jag ställer alltid upp när jag kommer. Hanna, varsågod. Ja, nu har jag gått på en eftersom jag snabbkokade ihop en fråga här. Men jag vill veta... jag vill veta hur det är liksom bakom kulisserna, groupies, alltså komedigroupiesarna, säger man så. Mm. Stå upp groupiesarna. Mm. Nu har ju du en fru, men innan du kanske varit du har varit på länge. Singel och så. Ja, precis. Men det är nog kanske först på senare år. Jag har kanske livet har kommit lite fel aning då, för det är nog först på senare år det har blivit spännande med stand-up. Alltså när jag började var det mer dansbands tråkigt liksom. Och det kanske de senaste 3-4 åren där det är mer sådär rock'n'roll och det är ute på sommarturnéer med 1000 pers och folk ska autografer och kravallsteg. Det har bara blivit lite så sista åren. Så du bara säger, och då har jag varit gift. Liksom. Ja, vad tråkigt. Så du har varit på den. Men någonstans, men nu ser du då Björn Gustafsson och det gänget där som får skörda efter att du har satt och tröskat där i åratal. Men du måste ha haft sex med en groupie någon gång. Nej, inte sådär som man kan kalla groupie, tycker jag. Det är lite sådär. Inte som man kan kalla groupie. Alltså, men när kan man kalla någon groupie? Ja, exakt. Liksom. En groupie då. Någon som var tittat på dig, tyckte du var rolig, hängde kvar lite extra i baren och så hände det. Det är en potentiell flickvän vi pratar här. Det låter som ett äktenskap i mina. Det var inte så farliga tvångsfrågor, eller hur? Det var inte så illa. Nej, jag tyckte det var farligt. Jag tyckte ändå att Marcus vann som vanligt. Hanna var usel. Ja. På detta, hon är ju det. I grund och botten är hon usel på tvångsfrågan. Annars är hon väldigt bra. Det här bråkar vi sen om en hel vecka tills nästa gång. Men nästa vecka får... Nästa vecka är ju jättekul, för då är det ju kommer Arne Weisshet och tänder ljus. Är och sen det så, är stort. Vem kommer med? Tvångsfråga till Arne Weisshet. Var ska man börja? Jag kan ge lite material. Ja, jag ringer dig. Och då kommer också Bergström, Helena. Det blir ett roligt slutveckan. Va? Bergström? Ska hon grina? Ja, det där var väl dumt, onödigt. Alltså, vad sa du nu för något? Ska hon grina? Konstigt, när hon kommer om en vecka. Det kanske hon inte gör det. Hon är faktiskt vald av svenska folket till Sveriges genom tiderna bästa skådespelerska. Ja, ja, jag tror hon skiter i vad jag tycker, kan man säga. Det går att klippa bort. Ja, det här kanske vi kan klippa bara. Annars så, vi kör ut det bara. Får se vad spännande. Tack för att ni kom, David och Rickard. Det gick ju fort, precis så fort som ni sa. Tack panelen. Tack så mycket. Jag längtar redan. Ja, det gör det.